Hej och välkommen till den här presentationen som är en fortsättning av den om franska revolutionen. Vi fortsätter alltså med revolutionernas tid och nu ska vi titta på Napoleon Bonaparte och Napoleonkrigen som väldigt mycket hänger ihop med franska revolutionen. Därmed kommer vi också in på franska revolutionens bestående effekter. Vi kan ju komma ihåg kort bara att det har varit revolution i Frankrike. Det har blivit krig mellan Frankrike och övriga länder i Europa i stort sett. Som bland annat handlar om just spridningen av revolutionen. Och att Frankrike under en period får en diktatur under den här Robespierre som håller på att avrätta massa människor. Och sen blir Robespierre avsatt och själv avrättad. Och det är liksom i den här tiden, ganska instabila, ganska röriga, som den här personen Napoleon Bonaparte träder fram. Och blir den som kommer att ta över makten i Frankrike. Och ja, hur gjorde han det då? Jo, grunden för Napoleons makt det är att han är väldigt, väldigt duktig på att kriga. Han blir utsedd till general i den franska armén och vinner stora militära framgångar. Därmed blir han väldigt populär och den här populariteten använder han för att gripa makten i Frankrike. Han deltar i en statskupp 1799 som i praktiken leder till en diktatur. Så från 1799 så är det Napoleon som styr Frankrike. Han är inte nöjd med att bara vara diktator utan lite senare så låter han utropa sig till kejsare 1804. Och vad bygger han de här framgångarna på? Jo det är just den här oerhörda populariteten som han får genom att vinna i krig. Han besegrar Frankrikes fiender upprepade gånger. Han kan därmed, därmed se till att Frankrike tar över en massa områden i Europa. Och det här är liksom nyckeln till att han blir populär. Men han är också en smart politiker på sätt och vis därför att han använder sig av de medel som fanns vid den här tiden. Han är till exempel väldigt bra på propaganda. Att även om han var en erkänt skicklig militär så ser han också till att kontrollera hur nyheterna rapporteras för att särskilt understryka hans egen briljans. Och så han förstår alltså det här som har börjat komma upp med den moderna borgarklassen som är bildad och läskunnig. Att kontrollera medierna som i den här tiden främst var dagstidningar. Och kontrollera vad de rapporterar för att framställa honom själv i bästa dager. Och det är ju det här som är en aspekt i att man kan se Napoleon som den första moderna diktatorn. Han är också väldigt bra på att understryka hur bra Frankrike och fransosen är. Han använder sig väldigt mycket av den begynnande franska nationalismen. Den här tanken att det franska folket ska höra ihop och ha någonting särskilt som är värt att försvara och bevara. Och kanske också sprida till andra folk. Det är i alla fall den formen av nationalism som Napoleon kommer stå för väldigt mycket. Och här kan man ju se hans relation till den franska revolutionen som att det är genom franska revolutionen som han får möjlighet att få den här framskjutna positionen och ta makten i Frankrike. Men sen använder han sig också av franska revolutionens idéer för att säga titta vad bra vi i Frankrike är som har utvecklat de här idéerna om mänskliga rättigheter och inget ståndsamhälle. och så. Det ska vi väl sprida till övriga Europa. Och därmed kan han ju få sina krig att ofta framstå som att nu sprider vi upplysningen till resten av Europa. Och väldigt kort ska jag säga någonting om de här Napoleonkrigen. De pågår i stort sett oavbrutet under de 16 år som Napoleon är vid makten. Och i stort sett så leder det till stora framgångar för Napoleons Frankrike. 1810 så ser Europa i stort sett ut så här att vi har ett franskt imperium som dominerar hela kontinentaleuropa. Där andra områden antingen är lydstater till det franska imperiet eller har tvingats in i en allians med Frankrike. Allt går dock inte riktigt bra. Napoleon har några, några motståndare som han inte riktigt rår på. Och den ständiga motståndaren är Storbritannien. Britterna sitter på sin ö och gör motstånd mot Napoleons franska imperium hela tiden. Och Napoleon kan inte komma åt dem. För det han har är en jättebra armé men vad gäller flott som då behövs för att kunna invadera en ö. Där dominerar Storbritannien. Så det han gör är att föra en slags ekonomisk krigföring mot Storbritannien. En handelsblockad. Den går inte heller särskilt bra. För Storbritannien vid den här tiden kontrollerar världshandeln. De är inte beroende av handel med Europa. Snarare är det tvärtom. att Europa är beroende av handel med Storbritannien. Så den här ekonomiska blockaden den är i princip ett bakslag. Den gör att folk i det franska imperiet börjar bli lite missnöjda med att de inte kan köpa internationella varor på grund av det här ständigt pågående kriget med Storbritannien. Det här hotar naturligtvis Napoleons popularitet och då gör han det som ja, har alltid har gjort honom populär, nämligen starta krig, vinna lite segrar för att få ära och att alla ska tycka att han är populär. Så här gör han då några beslut som kommer att leda till diverse problem. Eh, han invaderar Spanien och det kriget går inte särskilt bra. De franska arméerna vinner i princip alla slag. Men spanjorerna vägrar kapitulera och utkämpar så kallat krig. Det vill säga de gömmer sig bland civilbefolkningen, ligger i bakhåll för franska styrkor och sådant. Och det här kriget blir då snabbt väldigt brutalt och väldigt smutsigt med massakrer av civila från franska soldater, sida och så. Vilket leder till att Frankrike blir jätteimpopulärt i Spanien och det här kriget tar liksom aldrig slut. Den bara fortsätter och fortsätter. Här finns ingen ära för Napoleon att vinna på slagfältet. Så då vänder han sig mot Ryssland istället och försöker invadera Ryssland 1812. Och Den här stora invasionen den misslyckas också. Det vi ser på den här målningen är hur Napoleon försöker retirera när den ryska vintern har slagit till och han måste backa hela vägen från Moskva tillbaka till det fransk kontrollerade Europa och hans soldater fryser ihjäl i stora umbäranden. Och när Napoleons armé mer eller mindre går under i Ryssland då reser sig hela det ockuperade Europa emot Frankrike. Och Napoleon fortsätter strida men övermakten är till slut för stor. Och han besegras och avsätts. 1814. Han gör sig en liten comeback 1815 som Mest är en parentes, han blir besegrad igen och avsätts definitivt 1815. Och man kan ju fundera på varför Napoleon är viktig att känna till. Och hans viktigaste roll, här kan man se både liksom positiva och negativa aspekter, men om man ska liksom lyfta hans roll i relation till franska revolutionen så är det framförallt då att han spred revolutionens idéer över Europa genom nya lagar. Det franska imperiet som Napoleon byggde var på många sätt ett typiskt imperieprojekt. Men någonting som kommer med de franska arméerna är just upplysningsidéerna. Att nu avskaffar vi ståndssamhället och nu skapar vi nya lagar som ska vara åtminstone mer jämlika för människorna som bor där. Och det här kan man ju då se som en positiv konsekvens av Napoleons välde i Europa. Men naturligtvis så var det här med upplysning och jämlikhet, det var inte hela eh, Napoleons projekt. Utan han bygger också väldigt tydligt på fransk nationalism som han stödjer sig på och också förstärker genom att hela tiden höja upp hur modiga och duktiga fransoserna är. Och, så. och det är någonting som stärker Frankrikes, de, förlåt, fransosernas självkänsla väldigt mycket. Det är fortfarande det är inte helt ovanligt med att man tittar tillbaka på Napoleon i Frankrike som en liksom guldålder, en storhetsperiod för Frankrike. Men naturligtvis så sker ju det här då till priset av de, alla andra folk som man tar över och ockuperar. Som får betala skatt för att upprätthålla den franska krigsmakten. Och så och det leder till en eh, motreaktion i de ockuperade länderna där man också börjar odla nationalism. Det här blir kanske särskilt tydligt i Tyskland som i stort sett är ett lydrike till Napoleon under den här tiden och tyskarna börjar allt mer bli medvetna om att men vänta, vi, ska, vi är ju inte fransose. vi pratar inte franska utan vi pratar tyska. Det kanske är ganska viktigt och så börjar liksom en nationalism växa fram i Tyskland som så småningom då slår ut i det här stora, stora avslutningskriget mot Napoleon. Och Någonting som ligger kvar även efter att Napoleon blivit besegrad är skräcken för en person som Napoleon som liksom kan komma in och kasta hela Europa över ända, kasta ut gamla kungar och införa revolutionära idéer. Och det här är någonting som ligger kvar även efter att Napoleon besegrats och kastats ut. När Napoleon besegrats och kastats ut så försöker Segramakterna, de övriga stormakterna i Europa skapa en fredlig, stabil situation i Europa genom den så kallade Wienkongressen. Ett stort toppolitikermöte som sker då i staden Wien i Österrike 1814-1815 där de olika europeiska makterna möts och diskuterar hur ska vi ordna till Europa. Och väldigt mycket kommer den här vinkongressen att präglas av en önskan om att liksom vrida klockan tillbaka till tiden före den franska revolutionen och Napoleon, det gamla sättet att styra. Och det argument man har är att ja, då var det ju i alla fall stabilt. All den här liksom, alla de här krigen och revolutionerna och sånt det skapar massa oro. Nu vill vi ha stabilitet i Europa. Och för att försöka få till det då så försvagas Frankrike, de blir av med en hel del territorier. Man kan jämföra Frankrike på den här kartan med det franska imperiet under Napoleon. Man försöker också återinföra monarki och ståndssamhälle i de flesta länderna. Tillbaka till hur det var innan revolutionen. Och dessutom så byggs ett land upp och förstärks för att kunna stå emot Frankrike i framtiden. Och det är det tyska kungariket Preussen. Där ser vi Preussen, det lila färgade området i norra Tyskland. De får en massa extra territorier och förstärks för att kunna vara en motvikt mot Frankrike och eventuella nya franska erövringskrig. Sen kan man ju säga då att de stora segrarna efter Napoleonkrigen det är Storbritannien och Ryssland som blir väldigt dominerande. Ryssland som faktiskt besegrar Napoleon för första gången på riktigt. Och Storbritannien som liksom aldrig blir besegrade av Napoleon. De dominerar väldigt mycket under de närmaste årtiondena i Europa. Men okej, Napoleon är borta. Vi har den här vinkongressen som har försökt återställa allting till hur det var Före revolutionen. Så vad ska man då säga om egentligen franska revolutionens och Napoleons följder? Vad blev egentligen konsekvenserna av den här franska revolutionen? Ja, om vi tittar först på kort sikt så kan vi då konstatera att när vi står där 1815 och tittar ut över Europa så är faktiskt den här revolutionen krossad. Det, den har slagits tillbaka. Man har återinfört monarki och ståndssamhälle i Frankrike. Det är ett väldigt liksom, konservativ anda som härskar i Europa vid den här tiden. De styrande tycker att den här, här revolutionära rörelsen som uppkom i Frankrike den är jättefarlig, den måste vi hålla borta till varje pris. Men det som inte riktigt går att göra det är att släcka de här idéerna som har spridits över hela Europa. Eh, tankar om jämlikhet, frihet och så vidare och slippa det här gamla ståndssamhället. Och det här kommer så småningom att leda till nya revolutioner. Det är en risk för det som makthavarna är oroliga för men det börjar bryta ut under årtiondena som kommer. Det blir bland annat en ny revolution i Frankrike 1830 och 1848 så bryter det ut våldsamma uppror som är inspirerade av liberalism men även socialism och och inte minst nationalism på massor av ställen i Europa. Och där tittar vi lite på i en separat föreläsning. Sen kan man ju också säga att en följd av allt det här är att det här tyska riket Preussen stärks. Och det är bra att lägga märke till för det är Preussen som så småningom skapar ett enat Tyskland senare under 1800-talet. Så en färd av det här är faktiskt att det så småningom blir ett Tyskland i Europa. Men okej, finns det några följder på längre sikt då? För ja, det här är ju mycket 1800-talsgrejer. Och då kan man väl säga att det kanske viktigaste arvet från den franska revolutionen blir just formerandet av politiska ideologier. Alltså olika sätt att se på hur samhället ska styras. Det här är ju någonting som går tillbaka till upplysningen men aktualiseras i den franska revolutionen med eh, olika idéer om hur man ska förhålla sig till den franska revolutionen. Och här kan man säga att vi får de tre klassiska politiska ideologierna. Där vi då har konservatism. Eh, konservera betyder att bevara saker och ting. Och de konservativa vid den här tiden de menar ju överlag att den franska revolutionen var dålig. Eh, konservativa behöver inte vara emot förändring i sig men de menar att man ska inte göra det genom revolution utan förändringar ska genomföras långsamt och försiktigt så att man inte river ner allt det gamla som kanske har ett värde i att finnas kvar. Mot dem står då liberalismen, de liberala eh, som betonar individens val, eh, valmöjligheter och individens frihet. Och liberalerna vid den här tiden de ansluter sig väldigt mycket till franska revolutionen och dess idéer och tycker att det här är bra grejer, bort med det gamla ståndsamhället, låt människors individuella duglighet avgöra hur långt man lyckas ta sig i samhället. Och så. så liberalerna vid den här tiden de vill se fortsatt förändring naturligtvis och understödjer eh, ofta både reformrörelser men också tänkbart uppror och revolutioner. Och sen har vi eh, den tredje stora ideologin som börjar bildas, nämligen socialismen som ofta, kom, som vid den här tiden, kommer att koppla samman med färgen rött. Den röda, radikala flaggan. Och socialisterna vid den här tiden, de har något gemensamt med de liberala i att de tycker att franska revolutionen var bra. Men socialisterna tycker också att franska revolutionen inte gick långt nog. För det den franska revolutionen gjorde var att införa juridisk jämlikhet och i viss mån politisk jämlikhet. Men socialisterna menar att man också måste upprätta ekonomisk jämlikhet. Och hur det ska göras, ja, där finns det olika uppfattningar. Men det är i alla fall det som socialisterna huvudsakligen lägger till till den franska revolutionen och säger att vi måste gå längre. Sen har vi ytterligare ett par ideologier som man kan säga utvecklas, formuleras i relation till den franska revolutionen. Och det är då dels feminismen. För alla de här klassiska ideologierna de pratar egentligen huvudsakligen om mäns rättigheter. Men vid den här tiden så finns det också ett antal, de är inte jättemånga, men det finns några filosofer och politiker som menar att men kvinnorna ska inte de också räknas som människor och därmed ha samma rättigheter som männen. Det här anses vid tiden för franska revolutionen och därefter vara jätteradikalt och feminismen får inte jättemycket utrymme vid den här tiden. Men som sagt tankarna börjar formuleras och kommer att bli väldigt viktiga under 1800-talet. När industrialiseringen gör att det som brukar kallas för kvinnofrågan, då, med kvinnors roll i samhället börjar diskuteras på allvar. Så vi ser hur grunden för det läggs i samband med franska revolutionen. Och sen har vi också nationalismen som liksom inte riktigt passar in på, tydligt i någon av de här klassiska ideologierna heller. Nationalismen är ju tanken att ett folk utgör en nation och ska hålla ihop. Och det var någonting som användes mycket i Frankrike under Napoleontiden men som vi också såg blir olika reaktioner på den eh, franska ockupationen av Europa. Och den här tanken att ett folk ska höra samman och ha sin egen stat den kommer att bli jätteviktig under 1800-talet och även under 1900-talet. En oerhört eh, Kraftfull politisk kraft som spelar stor roll och under olika omständigheter kan uppfattas som antingen konservativ eller liberal eller socialistisk. Så egentligen kan den ja, ta ol väldigt olika former den här nationalismen. Avslutningsvis så tycker jag också att det är bra att lyfta fram just det revolutionära arvet. För även om den franska revolutionen då i flera avseenden misslyckas på kort sikt så blir just den här medvetenheten om att revolution på något sätt är möjlig, det blir en allvarlig politisk kraft i sig. Och blir någonting som politiker och makthavare måste förhålla sig till. att Gör vi inte saker och ting på ett vettigt sätt då kan det bli en ny revolution. Och det här kan man förhålla sig till på lite olika sätt. och Jag har lite förenklat här lyft fram två olika länders 1800-tals politik som exempel på hur man kan förhålla sig till det här hotet om revolution. Om man inte vill ha revolution, hur kan man göra? Och En kan man lite grovt kalla för den tyska modellen. När Tyskland bildas i slutet av 1800-talet så hanterar de det här revolutionära hotet med att överlag göra olika typer av eftergifter. Det vill säga man gör reformer eh, ovanifrån, makthavarna säger att nu ska vi göra det bättre för vanligt folk. Och så genomför man sånt som reglerad arbetstid, sjukförsäkring, ålderspension och sånt så att folk som ja, inte är jätterika ska kunna känna att jo, men jag kan ändå få en trygg tillvaro. Och det här kan ju då vara ett väldigt effektivt sätt att göra så att folk inte känner behovet av en revolution. Det andra förhållningssättet kallar jag här då för det ryska. För Ryssland under 1800-talet kommer att präglas väldigt mycket av det motsatta förhållningssättet. Att om folk börjar röra på sig och kräva reformer och förändring då skickar den ryska kejsaren Saren, Han skickar gärna in armén och slår ner alla de missnöjda helt annorlunda, det vill säga inte göra några som helst reformer och förändringar. Så där har vi två väldigt olika förhållningssätt till det här problemet. Avslutningsvis så kan vi också lyfta fram det här med Robespierre och hans terror, den stora terrorn i Frankrike. Som faktiskt också blir en slags inspirationskälla för revolutionärer. Alldeles oavsett vad man tycker om Robespierre så kommer han liksom att stå för den här totalt kompromisslösa revolutionären. Som är beredd att göra vad som helst för att försvara revolutionen och genomdriva den. Och den tanken blir en inspiration för framtida revolutionärer som kan då vara beredda att använda ibland kanske väldigt extremt våld för att försöka få igenom sina idéer. Och där kan vi då börja tala om terrorism som ett modernt fenomen. Där avslutar jag den här presentationen. Tack för att du har lyssnat.